Jag är mamma till en tjej som är 18 och har autism och ADHD. För min dotter har autism och ADHD inneburit att hon har haft ganska svårt socialt. Och har varit ganska ensam i perioder. I vissa fall så får man insatser och stöd i skolan eller förskolan. Och ibland kan det vara tillräckligt och bra, men många gånger så behövs det mer stöd och det behövs mer forskning också inom området. Då hörde jag talas om KINDs kontaktgrupper och tyckte att det lät väldigt, väldigt spännande. Och tog kontakt med KIND och min dotter hade turen att få vara med. Kontakt, det är en insats, ett socialt färdighetsträning för barn och ungdomar, framför allt med autismspektrumtillståndsdiagnoser. Allt från hur man pratar med varandra, hur man tittar på varandra, vilka gester man använder. När man har svårigheter med det sociala, då hamnar man automatiskt utanför det sociala. Och det är där jag tänker att kontaktgrupper kan behövas. Ja, i kontakt så arbetar vi både utifrån gemensamma mål som alla i gruppen får arbeta med. Det är just det här att öva på sociala färdigheter, samtal och kommunikation och så. Men sen så har vi även individuella mål för alla deltagare. Vad vill just den här deltagaren? Okej, men jag kanske vill bli bättre på att säga nej. Då är det något som den har som mål i den här insatsen. Min dotter fick en trygghet i olika situationer som hon sen hamnade i efter kontaktgruppen. Vissa föräldrar tycker att de ser en väldigt stor förändring. Att till exempel att de själv kan prata om utmanande sammanhang. De berättar att barnen har lättare att gå till skolan, blivit säkrare i att umgås med andra, att de vågar mer. Till exempel att de har lättare att få vänner, att de har lättare att prata om sociala beteenden och sina emotioner. I kontakt så har vi hemuppgifter veckovis. Och det kan vara att man ska fundera på en svår social situation. Vad kände man? Vad gjorde man? Vilka konsekvenser det fick? Samt om man kunde ha gjort något annorlunda eller om det var något som man gjorde bra. Vi hjälper deltagarna och skapar en trevlig stund att småprata med varandra. Det är väldigt många som tycker att det är ett fantastiskt trevligt och tryggt sammanhang som man inte vill lämna. Sen ser vi att den upplevda stressen, att den minskar över tid. Och jag tycker att det är ett spännande tankeexperiment samtidigt, att om vi som inte har exempelvis autism skulle leva i en värld där autisterna var i majoritet, så skulle vi också uppleva en frustration i den världen, att inte få vara som vi är. Men jag tror ju jättemycket på det här lustfyllda, vad som får mig att bli nyfiken på att nu vill jag öka min självständighet. Och där tror jag att nyckeln ligger, i det glädjefyllda.